kan prova att skjuta härifrån. Han ser sugen ut. Tar i muren. Studsar i mål! I mål för Oddevold via muren. 1-0. Och det är Kamal Mustafa till Unkuri. Lyfter direkt. Det är bra kvalitet den. Larsson på bortre. Nickar i mål! Där kom det till slut. 1-1. Seger som söker bortre till Daram! 2-1. Och det är Unkuri. Perstorps Pelé slår till på volley. Kasper Seger kommer han förbi. Ja, det gör han. Går han på avslut, gör han. Och Embo gör 3-1 för Eskilsminne. Och matchen är död, vill jag lova. Att Embo för Eskilsminne på högerkanten. Kasper Seger. Ska han Seger få göra mål? Det får han. Kasper Seger. 2 assist. 1 mål. Och 4-1.